Vänersborgs kommun och Vänersborgs samarbetspartner har fått 2 250 000 till platsutveckling, hållbar platsutveckling. Vi kommer att jobba med 13 stycken olika aktivitetsprojekt inom 6 stycken arbetsområden. Vi kommer att skapa samverkan och gemenskap och attraktion för Vänersborg. Vi kommer följa planer som ligger och titta på planer som är på gång. Och arbetssättet, det är meningen att det ska bli långsiktigt. Så häng med mig. Vi ska hoppa ner till Mia och Malin som finns inne vid scenen vid gågatan för att få veta mer om alla projekten i vår ansökan. Tack, Umbrit. Ett av de 13 projekt som har fått medel från Tillväxtverket är att tillsammans med Nuntorp Gröna Kluster och Skafferi Värmland jobba med att få fram lokal producerad mat till våra restauranger och kaféer. Detta arbete kommer göras genom att öka kännedomen om vilka produkter och råvaror som faktiskt finns och utbildning i hur du kommer kunna använda dem i just din verksamhet. Och på tal om just utbildning så är det ytterligare ett projekt som har fått medel. Här kommer vi jobba med kompetensutveckling. Allt ifrån hur du deltar i digitala möten på de olika plattformarna som finns, ekonomi, marknadsföring eller om hur du kan stå ut i sociala medier med din annonsering. Har du önskemål om vilka ämnen vi ska ta upp så tveka inte på att kontakta oss. Och visst låter det här som 2 spännande projekt, eller vad säger du, Malin? Tack, Mia! Nu ska jag prata om fastighetssamverkan. I dagarna har jag påbörjat min nya tjänst hos Vänersborgs bostäder, vilket passar ypperligt med tanke på arbetsområdet fastighetssamverkan. Här träffas både privata och offentliga fastighetsaktörer för att tillsammans öka attraktionen för boende och etablering. Där ett fokusområde är en etableringsstrategi för handel. Exempelvis dekoreras tomma skyltfönster med varor från olika verksamheter. Och vi är delaktiga i Forum Vänersborgs Walk & Talk, där vi bland annat har fått se en av byggprojekten i centrum. Behovet av samverkan mellan fastighetsägarna är stort i en tid av omstrukturering av stadskärnan. Detta område kommer att utvecklas med att till exempel bjuda in mäklare framöver, och jag tror att det kommer bli det absolut roligaste området att arbeta med. Nu tar vi oss vidare till Sportcentrum och Arena Vänersborg där Stefan och Sandra väntar. Tack, Malin! Jag ska prata lite grann om arbetsområdet aktiviteter, evenemang och kultur. Och där har vi ett projekt som är superspännande som vi kallar för Kupp och Lägerstaden. Och det innebär att vi vill bli bättre på och ta vara på alla besökarna som kommer till Vänersborg just på grund av Kupp och Läger. Att vi kan få dem att upptäcka större delar än enbart där de befinner sig. Att de kommer in till stan, att de fikar, äter, lunchar, hoppar och upptäcker våra smultronställen. Det kan vi göra tillsammans med att vi tar fram erbjudanden på plats. Vi informerar, vi marknadsför våra besöksmål och ökar vårt värdskap. Vi vill också att de väljer att komma tillbaka. Så vi hoppas kunna jobba med mycket välkommen tillbaka erbjudanden. Så vill ni som företag vara med på det arbetet så får ni jättegärna lov att kontakta oss. Nu är det Stefan Lejon som ska prata lite grann mer om platsvarumärkesstärkande evenemang. Tack, Sandra! Ja, såklart ska vi ta vara på de evenemang som vi har så att vi får ännu mer besökare till våra centrum och mera. Dessutom kommer vi jobba med en annan del i projektet som att titta på vilka evenemang vi vill ha och vilka vi saknar. De som bäst passar med vår identitet och vårt platsvarumärke. Ett arbete som pågår just nu förresten, att ta fram vår identitet via platsvarumärkesarbete. Vi är en sjöstad. Kanske vi ska ha mer segeltävlingar, mer kanottävlingar och mer vattenaktiviteter. Så det är ett spännande jobb. Vi kommer jobba strategiskt, vi bildar grupper och vi kommer komma fram till spännande resultat som sen ska in i hela projektet. Nu lämnar vi över till nästa. Och nästa, det är väl jag det. Jag representerar Trygg Miljö. Vi har fått medel för att genomföra en trygghetsanalys i Vänersborgs centrum. Ur den trygghetsanalysen kommer vi kunna skapa en handlingsplan för att just hitta de områden och åtgärder vi tycker är viktiga för stadens trygghet.
Detta arbete ska givetvis då harmonisera med det brottsförebyggande arbete vi redan gör idag i de medborgarlöften vi har tecknat tillsammans med polisen. Medborgarlöftet är i Sanden och det är torpområdet. Det viktiga är att vi ser att vi jobbar tillsammans och det är en samverkan med alla de parter vi knyter an oss. Det är både civilsamhället och kommunens alla delar och föreningar. Det kan vara många olika personer och verksamheter som är viktiga för oss i detta arbetet. Vi tror jättemycket på detta, det är viktigt och vi kommer göra ett bra arbete tillsammans under 2021. Och nu lämnar jag över till Maria Weber som står i vackra Skräckleparken. Tack Per! God morgon, säger jag från Vänerns strand. Vi är många som längtar ut på innanhavet Vänern. Och nu med vårt projekt så har vi möjlighet att göra en utredning om just detta. Vi kommer jobba och titta på båttrafiken i Vänersborg. Vi kommer göra utredning på till exempel hur djupt det är i hamnkanalen i Vänersborg. Vi kommer också göra ekonomiska modeller för passagerartrafik. Men vi kommer också mäta hur turisterna rör sig i Vänersborgs kommun. Vilka platser man stannar till på och vilka platser som vi kanske behöver jobba lite extra med. Det är väldigt viktigt för oss att se de här rörelsemönsterna i realtid för att kunna bilda oss en uppfattning om just det här. Vad vill våra turister ha och vad kan vi göra för att få dem att stanna lite längre? För det är ju just det vi vill. Vi vill ju också se till att vi blir en smart och hållbar destination. Och allt detta har vi möjlighet att göra i detta projekt som vi jobbar nu. Och jag tycker det är jättespännande. Jag hoppas att ni tycker det också. Men nu ska jag lämna över ordet till Alexandra som är på Hamngatan och ska prata om stråkutveckling. Tack och hej! Tack Maria! Och sist ut är Hamngatan som får symbolisera våra vackra stråk. Här planerar vi att arbeta brett och innovativt inom arbetsområdet trafik och gestaltning. Vi tänker om oss klassikerna som planavdelningen och gatuenheten, men även konsthallen och museet för att fånga alla våra intressen. Vi vill vända det som idag är solsidan till framsidan och förbättra för våra entreprenörer och innovatörer i Vänersborgs kommun.